Men Sally, vad gör du? Vad gör du? Är du gaming? Hey! Är du gaming? Oh! Nej, är du gaming? Gamea, gamea tills ni dör, för det är gaming som vi gör. Varför nyper du mig i handen för? Varför nyper du mig i handen? Det blev adrenalin, känner på min hand, hur svettig jag är. Usch, nej, incest. Rita tisdag. Parasite Gaming everybody, what's up with it? It's my boy YouTube. Vi har tillsammans har vi med oss everybody's Axel Landin. Också Walter, Pally hashtag och Sally. Och hashtag gaming. Och nu kör vi förslag nummer ett. Rita en creeper med hockeyfrilla. Det där var ju kul, så nu kör vi. Oh, vi är igång. En creeper med hockeyfrilla, det gillar jag. Men kan man rita för setting för det? En creeper. Ja, men han är ju trots allt på en våg. Nej. Vad gör ni? Gissa den. Forsa vatten. Och sen här har vi hans kropp. Vänta, han ligger ju på en surfbräda. Alltså jag förstår inte vågorna. Jag gjorde fel. Han ligger på en surfbräda. Här är hashtag gaming, va? Vad har ni gjort för, vad har ni för gaming minnen ni där hemma i sofforna? I studion. Du kan ni ju dela med er ner i kommentarerna, så kan vi hjälpa dig så på senare och tänka, oj vilka bra gaming minnen. Nej, glömde förresten, skriv ingenting. Skriv mer förslag. Vi behöver, ja, skriv mer förslag. Vad vi ska rita, vad vi ska göra. Nej, ja, rita snälla, gör det. Vad vi ska göra. Ja, yeah. vi har ju lite request där, fanservice som är mumma som man säger. Lite för mycket, va? Wow, perfekt creeperfärg. Ja, men tack så mycket. Vänta, det blir Panny. Jag älskar att få komplimanger från Axel. Oh. Men vi ska inte börja igen. Alltså, håll tillbaka igen. Ja, jag håller tillbaka. Vi måste ta det lugnt. Det är lite som såhär, men det är lite som krydda. När man får lite av det så bara krydda. När de gör såhär i filmer, när de ska mobba någon som är såhär nördig, och sen så gör de det, så låtsas som att han är cool. Men vänta nu. Vänta, tyst Sally. Nu ska jag översätta det Sally sa. Nej. Nu ska jag översätta det Sally sa. Ni lät Axel vara cool för en dag, och han trodde han var någonting. Alltså det lät ju mer som jag sa. Det lät ju mer som jag sa så här. Ja. Nej, men det är så självklart att Axel är ful, så att ni sa att han är snygg. Ännu värre. Men jag menade inte så. Det här avsnittet är sämre än så länge. Alltså så elakt, alltså, va? Är det sämre? Jag kommer alltså, börja gråta. Gillar du inte att vi slutat flörta med dig? Vill du att vi ska börja flörta igen? För jag kan men, göra det. Sally, du målar med fel färg. Ja, men det går in, för det är ljusare på toppen av vågen. Snoppreferens. Va? Jag orkar inte. Vad är det som händer, Sally? Varför drar du snoppreferens på en show där majoriteten av tittarna är 12 till 40 år? De har inte en snopp. Jag vill veta. Jag har inte så mycket information om snoppar, så jag vet att de är ljusa på toppen. Jag vet inte, ska alltså så här ljusa på toppen. Sally, sluta. Nu gör du mig obekväm. Ja, det är väldigt obekvämt. Jag svettas, så det är så här. Men nej. Vad? Sally. Sally, sluta, min lilla syster kolla på det här. Nej. Pannis mamma kolla på det här. Hon har ingen aning. Åh nej, Axels mammas lilla syster titta på det här. Hon har inte fått reda på att snoppa finns ännu, Sally. Vi lägger till dem sådana här, så är allt bra. Jag vet inte om jag höll in mitt lillfinger varje gång jag gick igenom. Det är som jag gick igenom så här flera olika delar. Nej, det är delar. Som att din snopp är så liten, fattar du mig? Det ska du säga, va? Alla blev tysta för att... Sally, varför gjorde du sådär? Det är en haj här! Du pratade om min snoppstorlek, så att alla blev tysta, Sally. Nej, men fundera på det här. Oj då. Pammy! Vadå, det är inte jag? Axel, har du ritat på fel lager? Nej, det har jag inte. Du har ritat på fel lager. Det gör ingenting, Axel! Det gör ingenting, Axel! Det gör ingenting! I love you! I love you! Axel, vet du hur mycket jag älskar dig? Men ja, jag vet hur om alla är tysta ett tag. Om alla är tysta ett tag. Shush. Men jag vill inte låtsas vara var snygg. Walter försökte vara... Så alltså, mycket. Jag men jag vet vad jag gör. Jag måste bara säga en grej. Walter, att när jag skulle säga det i början,
så skulle jag börja som att det var så här försvar för Axel. Och sen gick det ut för jag ville bara, lite, jag ville bara säga det. Det var superelakt. Ja. Oh, vi har ju dragit lite skämt, samma skämt så här. Detta blir den sista vinterkrisen för mig, tror jag. Det är en mardröm, kan jag bara. Jag tycker vi tar, innan vi fortsätter skita på oss, vi tar nästa. Isak Johansson, rita Sonic när han halkar i fallet. Åh, snyggt, bra, coolt, då kör vi. Gör det, vi gör det. Jag är väldigt bra på att rita Sonics öron, så jag tar och börjar med det. Men Sally, sluta ge upp på livet. Jag ger inte upp, jag bara gav upp lite grann. Axel blev inte ledsen. Nej, men jag blev inte ledsen. Jag skojar också tillbaka. Jag är jättestark. Jag har den tuffaste huden. Ja. Alltså no offense Axel, men det där är ju faktiskt förfärligt. Detta ser ju ut som Tails. Det här gillar jag. Är det här en show man tycker om? Åh oh, nej. Oh. Är det där en svettdropp? Va? Va? Jag måste bara point something. Alltså, vad? Det här är hans mage. Inte längre, Fanny. Nej, men ta bort det här alltså. Nej, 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 nej. Det där är hans, det där är hans mustasch. Åh oh, nej. Det här gick ut för. Ja. Vad ska han matas med? Det är typ just så... det var inte hans mage. Jag tänkte fortfarande att det var hans mage. Det var så fel att lägga till hår här. Vänta, vad är det? Jag förstår. Sally. Jag vet inte om det var bra att göra så Sally ritar också. För att Sally kan inte prata längre. Vad fan vad elakt du är. Men... du menar att när jag försvinner. Det, jag menade att du tillförde så mycket. Är detta fötterna? Ja, du menar att det var positivt. Ja, det var, positivt. Jag ville ha mer av Sally. Du ritar bra, men du pratar också bra, Sally. Eller hur? Och kolla Double Threat. Jag är Jennifer Lopez, för jag kan dansa också. Jaha, det tvivlar jag på. Sätt dig för att dansa. Alltså, det här är verkligen det sämsta vi har ritat någonsin. Det är väldigt ful. Ja, jag var inte med på det här, så jag kan vart, inte alltså med. Jag vet inte, vad är det här skorna? Det är skorna. Jag ritar skorna då. Jag färglägger nej, skorna. Nej, vadå? Skor? Ja, det är skorna. Jag tror det var yxor. Det ser ut som att han såhär, han bara, oh, well. Jo, jo, jag har ingen kropp, man måste ju ha en kropp någonstans. Han har ingen kropp, det sitter fast i hakan. Men kan inte rita den såhär under honom? Nej, men alltså, han, du måste rita, vad heter det? Du måste rita typ... så här, ljus orange för hans ja där Axel började. Jag har det. Nej. Du hann ju nästan så att säga. Vad så det är hans mage men hans mun sitter i magen. Men hans, nice. Hans mun är också den färgen så det löser sig. Men alltså den här kan inte bli bättre nu. Om ni vill se era förslag på Rita Tisdag så kan ni som sagt skriva i kommentarerna. Så kommer ni era kanske era förslag. Gör lite roliga förslag. Så kan ni få en så här fin bild. Ja. Det vore ju helt otroligt som de säger. Ja, det är väl roligt att vi kan säga sådana ord på den här showen. Ja, det känns. Ja, men det var kul. Hörrni, vad halkar på? Vet du vad han halkar på? Kom igen. Bananskal eller? Vad säger som inte bananskal? Nej. Sally ritade ett bananskal. Jag vill göra innan någon annan. Men vänta, det är inte ett bananskal, Sally. Vet du vad det är? Banan. Det är en älg. Det är en älg. Det är en älg. Det är en älg. Du blandar på en älg. Det är en älg. Det ser ut som att han springer ifrån en älg. Det är en älg. Åh, det är en älg! Vet du vad det är, Walter? Vad är det? Oh my god! Det är någon som har målat en älg på sin hand. Åh, vad äckligt! Inte undra på att han springer iväg. Han bara, vad fan är det här för person? Vad är det där? En vårta? Sen du ritar fel. Ja, det blir det. Men slut, jag med riktigt det. Första gången jag gjorde det. Så. Första gången jag investerade i Sally så ritar hon i fel lager. Oj, nej. Ja, han snubblade på den där. Nu vet vi. Mm. Han snubblade på sitt ego. Så. Ja, det här blev ju ett intressant avsnitt så att säga. Oj. Det kommer snart, för det enda som tröstar mig kommer, om några veckor kommer det så här försvinna i liksom... Va? Ska jag stänga av nu då? Rymden. Nej, men vi stänger inte av än, hörrni. För att... ni vet redan nu att det finns folk där ute som har större problem än oss. Så därför så tycker jag att ni ska skänka pengar till det här kontot. Jag tänker inte se varför. Nej. Du orkar vara dig själv. Jag skojar. Skänk pengar till någon som behöver det. Inte mig än. Jag behöver inte än.
kommer behöva sen. Nu gör du Magnus bett ner just nu. Nu stänger jag. Men Walter, det räcker. Jag orkar inte med dig och din jävla skit.